Fan vad du skräms. Du måste hjälpa mig. Behöver du pengar? Varför har du kommit hit? Jag vill att du kör mig till ett ställe där jag är allt. Ska jag köra dig? Vart då? Det kan jag inte säga. Fan Petter, jag har inte sett dig på... Du är inte så bra på att höra av dig du heller. Har du hälsat på hos mamma och pappa? Nej. Men jag ska. Gör det. Jag ska göra det. De skiter i mig, vet du inte det? Nej, det gör de inte. Vart ska jag köra då? Får du se när vi kommer fram. Var det långt? Eller? Nej, en bit bara. Så att det är jävligt viktigt där. Så någon gång måste du klara dig själv, det förstår du väl? För att jag är din bror betyder inte det att jag ska hjälpa dig varenda gång du har problem. Den här gången är det annorlunda. Ser du vad där framme? Du är säker på att det här är rätt väg? Du kan stanna här framme. Det finns ju ingenting. Måste gå in en bit. Vi? Jaha, sen då? Du kommer inte göra någonting dumt. Vet du varför jag kom till dig? För du var den första jag tänkte på. Petter. Vad är det du vill att jag ska göra? Titta här. Det är Elin. Visst är hon fin? Hon är jättefin. Jag trivs otroligt bra med henne. Wow.
Vet hon om att du är här? Ja. Eller, nej, hon vet ingenting. Grejen är den, jag vet att jag har varit lite strulig. Okej, jag har varit jävligt strulig. Men nu kommer det bli annorlunda. Jag behöver bara göra en sista sak. Sen kan jag lämna den där skiten bakom mig. Och du kan hjälpa mig. Kan du inte bara berätta vad det är du vill att jag ska göra? Jag vill att du gräver ner mig. Så du? Du hörde. Jag vill att du gräver ner mig. Varför skulle jag göra det? Jag vill att du gräver ner mig tills man blir. Jag vill att du lovar mig att du inte talar om för någon vad jag är. Fan, jag kan inte bara... Inte ens till Katarina. Du måste lova mig det. Men... Jag har förberett allt. Och när du är klar åker du hem till familjen. Och du kommer inte tillbaka från någon bitti. Jag vill vara säker på att ingen hittar mig. Förstår du? Nej. Jag vill att du förstår. Du menar inte allvar. Du kommer få betalt. Betalt? Du har väl inga... Du gör som du vill. Men... Okej. Du vet vad du ska göra, va? Det är lite hårt här. Det här är stort, brorsan. Du anar inte hur stort det här är. Du kommer att förstå. Det är nu du kommer att vända. Jag vet det. Du klarar det här, va? Säg det. Ja, visst, visst. Nu kommer jag kommer bli som du, brorsan. Vilka jävla bröder vi är, va? Vi klarar det. Vi får se. Vi ses på andra sidan. Vänta, jag måste bara... Åh, nu så. Kom igen nu då! Kan vi inte skita i det här? Det kanske finns ett annat sätt om du behöver hjälp. Aldrig, nu gör vi det här! Men stå inte bara där. Men för helvete, ja men gräv då! Gräv! Thank you.
Nothing can drive them away. We can beat them. We can beat them just for one day. I would be king, and you would be queen, and nothing can drive them away. We can beat them just for one day. We can be heroes! Välkomna till Gå och göm dig, programmet som går ut på att gömma sig. Men inte ni där hemma i tv-sofforna, ni sitter kvar där ni sitter. Det gäller alltså att hålla sig gömd för våra jägare under ett dygn. Och om man misslyckas... Ja, det där vet ju du en del om, Lars-Ove. Hur känns det? Ingen vidare. Det känns ingen vidare. Som ni minns, vi fångade in Lars-Ove i maskinrummet på Finlandsfärjan förra veckan. En båt var kanske inte det mest begåvade gömstället, Lars-Ove. Va? Den som blir jagad måste alltså ringa in till programmet en gång i timmen. De här samtalen spårar vi. Och när vi har spårat samtalet, ja, då är det bara en sak att göra. Gå och göm dig! Du sprang där som en skollad råtta på däcket, Lars-Ove, men vi fångade in dig. Och nu sitter du här. Och vad säger vi om det? Ja! När det hör du, Lars-Ove. Usch! Nog med sorgligheter. Över till veckans tävlande. Mina damer och herrar. Det här är Petter. Oj, oj, oj. Jag tror att på Petter på TV. Jo, titta för att se.
bo. Petter har lyckats hålla sig dold för våra jägare. Och det är du ser ju pojken vår på tv. Ja, han är strax inne på den sista själva. Visst är det det? En minut. Bra, ett samtal från Petter. Branschen visste. Om 100 000 kronor. Till. Har du slut på kontantkortet där ute någonstans, Petter? Som hörde det där, tror du. Vad hade du för problem, Lars-Ove? Spelskulden, Lars-Ove. Knäckta knäskålar. Maffian, hela programmet. Vad ska man säga? Jag kommer tillbaka. Jag går inte med på det här. Det är så jävla dumt. Så vill jag se en person här på scenen. Jag vill se... Elin, Petters flickvän. Jag kommer tillbaka, jag går inte med på det här. Nej! Hallå Jan, vad är det som hänt? Hallå, vad fan? Fan. Inte ens du vet ju var Petter befinner sig just nu, eller hur? Nej. Nej, vadå? Nej, Sven. Nej. Om ni mot all förmodan så lyckas vinna de här pengarna, Elin, vad tänker ni använda dem till? Insemination! Ja, men jag tackar jag. Men du, Elin... Då kan man säga att det är bäst att Petter tar och ringer nu. Om det ska bli några barn gjorda!